Hallå? Vilket bra spel du spelar! Det heter ju Call of Subway. Jesper. Ja, vad gör han? Har han ingen mic eller? Du vill inte spela med. Nu ska jag vänta. Hallå? Hej! Jag måste lugna, jag måste bajsa. Okej. Jag gillar svettiga pojkar. Jesper svettas. Anton är kär i dig. Den try hard. Ja. Jag är kär i dig. I mig? Vänta. Ja. Men jag är ju kär i Anton. Fuck. Då gör vi så här. Vi tar livet av Anton. Vänta. Det blir ju alla som blir. Varför just jag? För att Tobias. Vi dödar dig. Ja, men om vi bara skjuter varandra. Allihopa så alla dör. Alla 3 samtidigt. 1, 2, 3. Pang. Man måste vara säker innan man gör. Jag ska då skjuta på 2. Var ska vi ens? Get the faggot. Jaha, ska vi till han? Jättemaggot! Fan vad gott! Vi gick igenom en grej på mentorstiden. Det var typ att man inte fick kolla på porr på skoldatorn. Läraren bara, man får inte kolla på porr på datorn. Varför får man inte? Jag vet inte! Jag använder mig om jag vill lyxa till det lite sådär med stor skärm. Då kör man på PS4 och TVn. Jag drar upp i soffan 75 tum TVn. Tänk att sitta på en bio helt ensam, kolla på porr. Jävlar. Nej man, jag är ju med boysen. Och Anton äter chips på en måndag. Ja, va? Men hej, vad fan äter du då? Ostkrokar. Den starka ostkrokar, du vet. Du vet sådana. Ja, jag vet exakt vilka du menar. De har varit öppna. Ja, alltså, de är stora och särmovalformade. Det var väl de då? Snopp, ja. Det är ju den där vita saken man får med. Det är gott. Mums. Jag har den där vita. Jaha. Lulle har inte smakat dem. Fan vet jag. De ovala är runda och så får du med den där vita. Ja, det är typ, det ser ut som mjölk, fast det smakar inte mjölk, det är fan nästan godare. Något på S som ser ut med typ ärmar eller något sånt där. Särmar. Oh, det är fan det bästa. Ja, så får man blanda det i chipsen om man vill. Jag kommer att ta sperma, så här istället för fil. Nej, så här gräddfil när man gjorde dipp. Fy fan. 1000 barn i min mun. Är det så pedofil i det? Ja, men Jesper, vad har vi sagt om att äta barn? Men, jag måste få smaka. Här bor jag. Bor du där? Jag bor här. Nej, jag bor här, Jeppe! Nej. Vi kan bo tillsammans, jag är ju kär. Glömde. Nej! Jag var kär i Anton, jag var kär i Anton. Kär i Anton? Fan, är du kär i mig? Är du dum eller? Jag kan inte, jag är inte då. Ja, men om Lukas köper så droppar han sen. Bra Lukas. Du klarade parkour-testet. Har du grönt bälte i parkour? Parkour, vad är bästa bälte då? Vilket färg? Jag vill också ha grått bälte i parkour! Jag vill grönt! Nej, du har vitt. Det är det sämsta. Nej, gråt är bra! Parkour! Gråt är bra i parkour! Alfonso. Okej, jag har en lek åt er. Okay. En lek. Är man med i lek? Ni ska gissa vad jag tuggar på, okej? Okay? Jag kommer höja mig mitt till 1000. Penis. Tyst då! Tyst! Bara penis! P
Penis! Nudlar. Penis. Penis nudlar. En gång till. Okej. Penis! Krispig penis, krispig penis. Okej, jag ger en ledtråd. Ja. Jag tror det är en frukt. Penis! Eller, nej, jag har det Jesper, jag har det, jag har det. Vad var det du tuggade på? Nej, tyst, jag har det. Är du med Lukas? Ja. Är du med Lukas? Penis. Nej men, ja. Var det nära? Det var penis. Yes! Vart tuggade du fortfarande eller? Va? Tuggar du fortfarande eller? Det är fan fett gott. Men fan tugga på penis. Jag är ju suga på den, som en pigelin typ. Ja men lulle tugga. Jag vet. Ja, ho, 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 var det nu? Men vänta, vi måste göra hejdå till min video, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Nu är det min tur att börja, va? Ja. Stora reportage, knulltidningen. Ses imorgon, godnatt. Ja, nu är det min tur, det är min tur. Eller Jeppe, vet du, vi kör en duett. Okej. Jag börjar. Ja, kör på. Hej hopp, gummisnopp. stopp, inte så hårt. Tyst, ligg och njut. Aj, nu gör vi slut. Okej, bro, jag har en annan ho. Jag är som tomten. Ho. Jag låg med tomtemor. Hon skrek som två kor. Låg och sparka som en spanjor och mässa mig vart hon bor.